Hej, mitt namn är Anna Gunsa Bäckman och jag är ordförande för Centerpartiet i Västmanland. Centerpartiet har många medlemmar redan idag, men vi måste bli fler. Så till alla medlemmar, sätt igång och värva nya medlemmar. Vi behöver ett nytt ledarskap för Sverige. Så kom igång, vässa argumenten. Lycka till!